de står det 12. 8, 2, 4, 9. Ja. Men, vad heter det? Vad jag ska säga? När ska man flytta in där då? Okej. Okay. Jag hoppas det funkar där. Men vart går nu då? Hos honom. Ja. Men de har den tillsammans alltså. When it's broken. This already seems to be a basic DV. We're done as a by Cooney and later on. And later on, this more indicator can appear.